Tjena igen Thomas. Number 11. 11. 11. Ja, det kör vi bara på. Det är väl inget att dra ut på. Så att säga. Vi ser vad det är för något. Första kortet är en Hot Rookies Auto på Brandon Perry. Score Rookies and Traded. Spelare. Sen har vi en triple jersey på Tarasenko, Bobby Ryan och Radim Verbata. Från SP Game Used. Vi har ytterligare en jersey, den här är på David Backes och Paul Stastny. 399x. Vad har vi här? Griffin Reinhardt. Nu är jag till 85. Griffin Reinhardt. Anse Kopitar. 999x. Och vi avslutar denna med ett riktigt snyggt kort. Numrerat till 27. Adam Oates. Det är en Honored Members. Vackert. Två stycken bitar av klubba, nummer 15 av 27. Thank you, thank you, thank you.